Jag ska då skriva i potensform med basen 2 det är tal som är hälften så stort som 2 upphöjt till 8. Så att om jag har ett tal 2 upphöjt till 8 så ska jag ta fram ett tal som är hälften så stort. Så ska jag alltså dividera det här 2 upphöjt till 8 med 2. Och 2 det är detsamma som 2 upphöjt till 1. Och då kan jag använda mig av potenslagarna för division som säger det att jag får 2 upphöjt till den exponenten som är 8. Minus den exponenten då som är 1. Så det här är två upphöjt till sju.